att skapa tillräckligt bra chanser. Här kommer Jonsson. Pogbas. Pucken sitter där. Riktigt i boxplay. Det blir Linus Karlsson som plockar ut den. Har inte riktigt koll på vart den ligger. Berzelius. Arnesson. Hugger fast där. Kan Berzelius få ut den, lyckas han inte med. Linus Karlsson plockar ut. Så bra skottläge också. Sätter 1-0. Ja, det blir en skottfint av det där. Var nog inte riktigt meningen. Karlsson skjuter! Ja, vilket skott därifrån. 2-1 Skellefteå. Pucken sitter där borta. Linus Karlsson gör 1-3. Ja, Karlsson upp till Pudas som, ja, det blir en skottfint av det där. Var nog inte riktigt meningen. Karlsson skjuter! Fallsläge som imponerande. Hugg. Karlsson försöker sig på en sån. Kommer en ny våg i inspelet här med fel för målet. Linus Karlsson ger Skellefteå-ledningen. Skellefteå som nu kan ställa upp, men det är bara 5 sekunder kvar innan det att Martin Lundberg är tillbaka i spel. Jonsson flippar över där och där sitter 4-2 Skellefteå. Linus Karlsson. Vinspel. Jonsson igen. Och fint spelat! När Linus Karlsson prickar. Skellefteå vinner teckning i offensiv zon också. Skickar in där framför mål där. Malis inte har något större bekymmer att se. Pucken, Jonsson med den passningen till Linus Karlsson. Får han returen också. Den hittar Jonathan Jonsson som skjuter där utanför. Så att Victor Nilsson har blivit av med sin klubba. Så bara 4 Djurgårdsspelare med klubban ute på isen just nu. Linus Karlsson tar sig in, droppar den här till Jonathan Jonsson. Så över till Rickard Hugg. Den här formationen som varit stark för Skellefteå senaste tiden. Inspel för Linus Karlsson igen som får första och sen kan Adam Alli. Jonsson. Lider in och spelar. Lasse Nante hinner över och täcker från Linus Karlsson. Oskar Nilsson. Spelar in i mitten för Karlsson. Tecken Bertilsson, Karlsson igen.